För det första så trivs jag alldeles utmärkt med att jobba i Västerås stad och vara med och utveckla staden till bästa möjliga plats att bo, leva och verka i. Det har jag jobbat med nu i sammanlagt uppåt 14 år i uppgifter här hos tekniska kontoret. Och när möjligheten gavs att få ta sig an samma utmaning utifrån ny infallsvinkel, fastighetskontorets spännande verksamhet, så känns det väldigt kul. Vad tror du, även om det är svårt att spekulera, vad blir dina liksom huvudprioriteringar när du börjar bli varm i kläderna på nya tjänster? Ja, precis som du säger så är det ju klokt att sätta sig in i verksamheten ordentligt och innan uttala sig med säkerhet exakt de stora utmaningarna. Men det är klart att övergripande så är ju till exempel då målet att bygga 1000 bostäder per år. Det är naturligtvis en stor utmaning som fastighetskontoret jobbar med. Lite mer personligt, hur skulle du beskriva dig själv som ledare? Som ledare? Ja, jag gillar ju när vi, verksamheten och alla gör saker tillsammans och det är när 1 + 1 = 3. Jag tror inte mycket på att sitta i sin egen holk och finna den enda sanningen. Det är oftast någonting som missas då, utan just att få verksamheten att jobba som ett team och jobba som ett team med alla andra berörda förvaltningar, samarbetspartner. Det tycker jag är viktigt. Och jag tycker också det är viktigt att verksamheten får ta ansvar och utvecklas själv och växa. Jag tror inte på ledarskapet att allting går via högste chefen, utan jag ser det som mer som ett team som levererar tillsammans.